Ja, hej och hjärtligt välkomna till Vansbro och närmare bestämt Lokstallet, Gunde Svans eget stora garage kan vi väl säga. Och väl här så har vi placerat upp vårt fina sockertoppsbord som består av 5 plexiglasstavar. Målet är att ta stavarna så fort som möjligt. Så det finns en grön färg, blå, vit, röd och gul färg. Jo, nu håller vi alltså på att mäta ut startlinjen då, och den sätts till 65 cm idag. Uträknat på måtten på mina och Gundes armar, och så har vi dragit snitt delat med alla parametrar som har med dagen att göra och dagens väder och vind och sånt. Men det blir... positionen, eller startpositionen, den går till så här. Man får stå på tejpen men inte framför. Och då Frida säger inta era startpositioner, då är det händerna på rumpan som gäller. Ett rejält handfast grepp om var deras skinkhalva ska vara. Ja, jag förstår ju varför de ville att åka 3 mil rullskidor på uppvärmning här nu, för att jag känner mig inte riktigt pigg i armarna. Men, inte så mycket triceps som tappar i den här. Men du har inga frågor till Robin? Nej, det är glasklart. Jättebra förklarat. Gud. Ja, det är rotation. Blå. Okej, händerna på rumpan. Är ni redo? Ja. Röd. Grattis! Härligt! Då kan jag åka 4-5 mil till då. Ja! Riktigt trevligt att få komma hit och se hur det ser ut på det här enorma lokstallet. Det var ju jättefint, och framförallt var det ju en enorm upplevelse att få testa och duellera mot en gammal idol på det här viset. Och ja, känns väl helt okej att det blev ett oavgjort resultat den här gången, men jag kommer nog komma förbi fler gånger känns det som. Ja, och får Robin träna på det här duschningen så kommer han att putsa bra många sekunder på det där. Han har ju lite att lära trots allt just i duschning, men jag tror inte han har så många träningstimmar bakom sig som jag har just i duschning, för här är åldern avgörande för hur många duschningar man får. Om det är ett råd angående duschningen, hur kan han finslippa det där? Ja, han måste ju framförallt, den största tavlan han hade, det var att han hade en handduk som strök ut vattenhinnan över kroppen, och det är regel nummer ett. Och sen är rätt storlek naturligtvis, men att den skulle suga bra, det är ju jätteviktigt. Då går det fortare. Ja, det var ett misstag. Nästa gång sitter den. Och har du någon råd att ge till Gunde angående mästarduellerna? Nej, jag tyckte han var vass. Han sa ju själv när vi åkte lite rullskidor här tidigare att han inte hade några snabba fibrer, men det var en jämn duell och nej, han var nog vass på den alltså. Så jag vill inte ge några tips, för då är det risk att jag åker på stryk nästa gång jag möter. I hemmagrenen. Ja. Vi avslutar med Gundes mest klassiska ord då, kanske. Ingenting är omöjligt, men stöd sockertoppen du också.